Jag ska kommentera lite om skytteliga segern. Var det skytteligan? Jag vann skytteligan. Delad med lagkamrat. Nej, men dela, nej. Så gör man sista målet vinner man den riktiga guldskon. Jag vägrar passa mig helt fri. Jag ska göra mål. Det är trofan när man är ett superego, va? Ska ta en snack med Jonas. Ta en snack med Jonas. Jonas får höra vilken diva du är. Vilken superdiva! Tänk Lukas att jag kliver av som segrare idag igen. Alltså hur jävla, jag är så trött på att vinna. Det är så jävla jobbigt att vinna. Simon, du fick avgöra och vinna här på slutet som vanligt. Hur känns det? Ja, är vi så överraskade då? Nej, det tycker inte jag. Denny, han gjorde det hyfsat, men jag var lite bättre. Vi var ju samma lag trots allt, så att, vi hade en bra småländsk communication.